Onsdagen var det dags för Gais första utomhusträning för 2014 och givetvis fanns det ett flertal supportrar på plats för att följa den. Gais tränare Thomas Askebrand var nöjd med dagen. Första träningen var egentligen lite grann komma igång, både utan och med boll. Och sen har vi tränat en del 3-mot-3, försvarstänk, vart vi vill ha spelet och hur vi ska röra oss egentligen. Sen har vi haft en del löpning och avslutningsvis så har vi tränat lite grann försvarsspel även på stor plan, på stor yta. 3-mot-3 spelet såg riktigt bra ut. Det stora spelet var lite halvstigt, men med tanke på att det är första gången så är det inte så konstigt. Det är många nya också, så att, tycker jag ändå att det kan vara så första gången. Men allt kan nog egentligen bli bättre, så kan vi säga. Men det var första gången. Hur ser resten av veckan ut? Nu, vi har ju egentligen kort vecka den här veckan. Vi tränar i morgon. Styrka och löp och sen så på fredag så är vi tillbaka här och har egentligen exakt en identiskt likadan träning igen. Mera för att få justera och rätta till det som inte var bra idag. Samtliga nyförvärv förutom Gabriel Altermark Wannerud närvarade på onsdagens träning. Även de fyra ungdomar med lärlingskontrakt var med på planen. Ja, men de är bra allihopa. Petit är ju en offensiv fläkt, fick väl visa vid något tillfälle här. Någon liten rädd burken. Ja, jag började med en god tackling det första han gjorde. Och, ja, det är ju definitivt en närkampsspelare och någonting som vi har saknat i år. Så att, han kommer nog vinna mycket boll på mitten, så det kändes jättebra. Emil tror vi mycket på. Det är en bra ytterback och är redan långt framme. Våra fyra lärlingar, ja, de har egenskaper och de är spännande och är duktiga på olika saker. Det som de behöver få lite mera, det är kanske det här med jobba färdigt situationerna. Kanske lite med använda kroppen och vara lite mera, jobba färdigt situationer. Det blir lätt att tappa bollen, det blir lite stående och tittande. Och där gäller det att om du tappar bollen så ska du fram till att vinna tillbaka den. Det gäller givetvis aldrig, men det är kanske lite tydligare för de unga. Sådär, så att, men det tar sig. Man får nog tänka på att det är första träningen. Så det kommer bli jättebra.